La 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 la. La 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 la. Strike a pose. Nej, jag är så ful. Snälla du. Yeah, my mother is ugly. Varför i hela friden? Mm. Vad stämmer för? Nej. How could that be? I don't know. Me neither. Oh. Na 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 na. Oh. Jag tycker Na, inte na, det. na, na, na. Oh. Mm. Säger du. Jag spelar en film så du vet. Nej! Ja! Ta bort den där, vad taskig du är. Say hello to the camera. Oh, make love to the camera. Hello.